When the new institutionalism attempted to redefine the institutional practice with institutions as Palais de Tokyo in Paris or Roseum here in Malmö, maybe also Kunstverein in Munich when Maria Lind was the director there, they all were part of a movement in the early 2000. But whatever happened after that? Det är nu andra gången som Riksutställningar arrangerar samtidskonstdagarna och vi märker att det här verkligen fyller en viktig funktion som en mötesplats för samtidskonstprofessionella från hela landet, både från små och större konstinstitutioner. Man behöver helt enkelt träffas och träffa sina kollegor och diskutera aktuella frågeställningar. Utgångspunkten för samtidskonstdagarna i Göteborg handlade om konstinstitutionens förändrade roll. Hur de små och ofta konstnärsdrivna institutionerna nu utvecklas till någonting som är mer än enbart en utställningsplats utan också blir en plattform för en kollektiv diskussion om vilken sorts samhälle som vi vill ha. Vi vill också föra upp frågan hur konstinstitutioner kan navigera i ett nytt landskap av nyliberala tankemodeller. Och därför bjöd vi in den brittiska ekonomen Sarah Telwall som beskriver konstvärlden som ett ekosystem där alla delar är lika viktiga. Och hon betonar att de små och medelstora konstinstitutionerna bidrar med en väldigt viktig värdeproduktion genom att vara risktagande, föra in nya konstnärer och producera nya verk. Hon efterlyser också nya utvärderingsmetoder till förmån för de mindre institutionerna eftersom de som oftast är sämst finansierade kan vara de som tar störst risker för in nya konstnärskap och producera nya verk vilket kommer hela sektorn till godo. Ibland hettar det till i diskussionerna med bra kritiska röster. Och vi märker att diskutera konst och kultur i ekonomiska termer som Sarah Telwall gör kan ju väcka en viss upprördhet och diskussion. Det kan ju handla om att man känner sig hotad, att man blir rädd för en anpassning som ska vara en anpassning till döds eller någonting som ska kunna hota konstens självständighet. Samtidigt så behöver ju konstinstitutionerna hitta ett sätt att hantera en situation där det runt om i Europa pågår stora nedskärningar, delvis i ljuset av neoliberala ekonomiska ideal. Konstinstitutionerna kan bli bättre på att kommunicera vad man gör och varför det är så viktigt för samhällsutvecklingen. Konstruktivt kritiska röster, som Jonas Ekeberg, undrade ju hur fria är egentligen institutionerna. Och han förde fram en idé om att en institutionschef på en samtidskonstinstitution borde få samma mandat som en chefredaktör, det vill säga att få ett fullt förtroende och ett fullt mandat under en tidsbegränsad period. De två uppskattade reflektörerna som vi hade bett att göra en personlig reflektion i slutet av varje dag efterlyste också en mer självständig hållning från konstinstitutionerna i relation till den ekonomiska och politiska makten och betonade både komplexiteten men framhöll också att det finns en risk med en allt för stor konformitet, det vill säga att allt för snabbt anpassa sig istället för att hävda sitt eget värde. En viktig sak som kan föra utvecklingen vidare, det är en återkommande diskussion. Och jag tror att Riksutställningar kan tillhandahålla en plattform för en sådan kritisk debatt som också kan vara en mötesplats och också föra in exempel internationellt. Samtidskonsten har idag så oerhört mycket att bidra med till den större samhällsutvecklingen och vi behöver en utökad diskussion och dialog och vi behöver stärka samtidskonstens position i samhället och få en större förståelse och intresse hos beslutsfattande tjänstemän och politiker. Och där hoppas jag att vi kan fortsätta att bidra.
Mm.